Cloetta's affärsidé är att vi vill uppnå vårt vision, the power of true joy. Och joy är när man äter en godis eller en choklad. Och den power är att den tillfälle blir en lite bättre när man har en godis. Till exempel när du dricker kaffe med en vän eller när du sitter på soffan och tittar på en film. Jag tror vi är en unik bolag för vi har jättestarka varumärken och vi har en långsiktighet. Både en långsiktighet att backa för vi finns redan så många år men också en långsiktighet i den beslut vi tar kring varumärke, marknader och fabrikerna som ska skapa värdet över många år. Just nu har vi tre fokuseringsområden. Den första är att den förpackande varumärkets tillväxt är jätteviktig för de har redan 14% EBIT-marginal. Den andra är att vi kommer till en bra tillväxt profitabelt på pick and mix. Både att ta ut kostnader men också addera värdet till kunder och konsumenterna. Och nummer tre område är kostnader ut och effektivitet i våra fabrikerna upp. Jag tror vi är en starkt icke-cykliskt bolag med en starkt footprint i norra Europa, där det finns bra ekonomier och förutsättningar. Och sen finns det så många möjligheter inom Cloetta att bara förbättra det vad vi redan har. Marknadsmässigt, fabriksmässigt, människomässigt. Så många möjligheter. Jag tror för den som ligger på bordet är det kexchoklad. Det är så en fint produkt och nu finns det i Norden. Men jag kan säga att det finns många människor i andra länderna som tycker väldigt mycket om produktet. Så vi säljer rätt mycket nu i Mellanöstern till exempel av den produkt. Så det är inte bara någonting som jag gillar, men många runt världen tycker mycket om den produkt. Jag tror att juleskum är en fin produkt. Och varför då? För att vi har en vision att vi vill we believe in the power of true joy. Ja, och den joy är när man äter produkt. Men power är att man gör någonting med den tillfälle man äter. Och jag tror juleskum på alla julbord till avslutning. Det är så en fint exempel när man kan addera en lite glädje till en bra tillfälle med familj eller vänner. Så jag satsar på juleskum som min nummer två.